ska vi se om ljudet funkar. Trycka ordentligt här. Funkar det? Hör ni något? Hej på er, här är Annika i en by på landet som idag gör en västgötaresa. Jag åker runt här i Åsarpstrakten söder om Falköping och ner mot Ulricehamn och håller på och går i mina förfäders fotspår. Det här är första gången som jag letar runt här i den här bygden. Så att det har blivit en hel del åkande fram och tillbaka och jag har inte spårat upp allt än. Men jag tänkte att nu så tar jag en liten paus här och pratar med er. Jag gör en liten inledning. Jag befinner mig nu i Smula kyrkoruin. Och den ligger ju då utanför Åsarp. Och nu för tiden så är det hopslaget då. Så Smula är ingen egen församling heller. Den här kyrkan revs redan på 1820-talet, så att det är länge sedan. Och man tror att den då var byggd på 1100-talet och det kan ha funnits en tidigare här också. Och så ser ni att det är en klockstapel bakom mig. Det har man satt upp då, en nyare klockstapel där den gamla stod en gång. Och det är Åsarps hembygdsförening som har hand om det här. Den här ruinen och sköter om och ser till att det är snyggt. Den är inte stor. Det var en liten kyrka. Det hade varit roligt om den hade funnits kvar. Men det är ju så att det är väldigt många kyrkor som är borta. Nu kanske jag har varit lite mörk i ansiktet, va? För att rikta ner lite grann så ska vi se om det går bättre. Så blir det inte så mycket ljus himmel bakom. Precis intill här så ligger det ett par gårdar. Och nu har ju inte jag pratat med någon här. Men den ena av den är Björnsgården. Och där växte min mormors mormor upp på 1800-talet då. Hon var född i Ryningagården, Mellomgården Ryninga. Och jag ska försöka åka förbi där också. Men flera år under sin barndom tillbringar hon här. Så här kan jag tänka mig att hon har sprungit runt här i den här ruinen och lekt. Och nu får jag vara här. Visst är det spännande? Min mormors mormor Sofia. Och det är ju en intressant område det här. Det finns mycket rullstensåsar. Och strax intill här så är det en ås då där det är som reservat och så. Det är det ju på många ställen. Och så är det ju slätt och så är det lite kuperat och mycket jordbruk och så lite skogsområden och sådär. Så det är ganska omväxlande faktiskt. Ja, tänk. Här har Sofia sprungit runt och lekt. Här var ju då koret på kyrkan. Den här runden här. Och kalkstens kallmurar som man säger när det inte är någon murbruk emellan.
Här står jag nu ute i skogen. Jag har gått den sista biten eftersom det var ett träd som hade fallit över den här skogsvägen där jag var rädd att jag skulle köra fast när som helst. Och här någonstans ska Dalbohemmet ligga, men som ni ser, alltså planterad skog kan förändra ett landskap väldigt mycket. Och då är det inte lätt att hitta husgrunder och sånt. Sen kan ni se vad som är här. Här står det en skylt, risk för snöras och istappar, för att där är det ett vindkraftverk. Men jag får väl gå in här och kolla lite i alla fall. Om jag hittar Dalbohemmet, ska finnas välbevarade rester av det. Vi får se hur det går. Nu har jag hittat Dalbohemmet. Det ska finnas två husrester. Det ena är precis bakom mig här. Sen ska det finnas ett till. Men det är kanske ett par hundra meter in i den här planteringsskogen. Och det är klart jag är lite besviken, för jag tänkte mig att det skulle vara precis som i Rönnåsen, där det var liksom öppet landskap och man såg husgrunden bra och sådär. Men här inne finns i alla fall en skylt och lite rester, så vi får gå in och kolla. Här är skylten där det står nummer 18, Dalbohemmet. Då står det att det revs 1995, men jag läste någonstans att det revs 75. Och det tror jag är faktiskt är mer troligt med tanke på att det är så väldigt uppvuxet här omkring. Men vi ser lite stenar här i alla fall ifrån husgrund och så. Och jag tror att det här var trappan. Jag tror det skulle finnas en trappa. Enligt det jag har läst. Så det är nog hustrappan här. Vildsvinen har varit här också i alla fall. Ja, nu ska jag försöka att knyta ihop det som jag var med om igår på min resa i Västergötland. Och ja, här kommer ju Sören då som vanligt. Och jag skulle säga det att jag hade ju även på morgonen gjort en film som jag då bara tänkte på engelska. Jag tänker på mina amerikanska släktingar. Så att det blev inget prat på svenska då. Men jag tror ju att ni förstår och ser och så. Och jag tänkte att jag lägger in den också här. Det är ifrån Rönnåsen som ligger strax utanför Ulricehamn. Det finns faktiskt ett industriområde nu där också som heter Rönnåsen, som ligger inte precis nära inpå, men man ser skyltarna när man kommer där på väg, vad heter den här, 40. När man är på väg in mot Ulricehamn ifrån Jönköpingshållet. Så ni får se den också här. Hello everybody, here is Annika in Sweden again, and today I am doing a trip to Västergötland, the part of Sweden where Emil's and Tekla's mother Sofia came from, and this is the first time I am here, and I am starting today just outside the city Ulricehamn, and here is Rönnåsen, and this is the place where Sofia's great grandfather lived and died. He died, let me see, 1782. And he was born 1709 at Sillebacken, and that's a farm not far from here. I passed there by car, and it's still a farm, and people are living there. But here is a resting place. It's a walking trail passing here. So that's why it's a table and benches to drink your coffee or have some barbecue here.
Lars Rönngren Johnson, he was a hunter employed by the state. It was called Kronoskytt. And that's why he lived here. So this is was the place where he lived when he had this work. As you see, there is no house now, but you can see where it was. It was just here. And the stone are from the fireplace and the chimney. And you can still see that are open areas for the fields and so on. When they harvested the hay, they got 17 wagons of hay. And there were also a mill somewhere here. There must be some small river. So this is also the place where Sofia's grandfather Jonas was born. And we later gonna visit Dalbohemmet, where Jonas also died and where Sofia's father was born. So I'm gonna look for some different places here today. And yes, this was Rönnåsen. Here has the house been. And there is the stones from the chimney. And we're gonna, I think maybe it's a sign over there. We're gonna look. I was looking for the sign and here it is. Rönnåsen was a farm, state farm, crown farm. Krono means crown. Crown means the king and king means the state. It was a home for the hunting hunter. From middle of 1700 was the names, and there you see, there is the name Rönngren, and then Alsin, Lilja, Rydin, Tolander, Höstlander. Yeah, so probably this is the house where they lived. You can see it on the stairs, and you see there are very good, a good foundation here with good stones. Well done. And the other house I first showed you must be the barn where the animals lived. They had a chimney there too. Maybe I go back here in May or so when it's more green. I think there will be lilacs here and other flowers. Ja, det var trevligt att få åka runt i Västergötland och leta reda på mina släktplatser. Och jag räknar med att jag ska återvända dit igen. Bland annat på Åsarps bibliotek så finns det ett särskilt rum då med
med bilder och skrifter och så ifrån Åsarp och den gamla historia. Och då hoppas jag ju att jag ska kunna hitta. Kanske missade några gamla bilder på stugorna och sådär där de bodde för. Så vi får se hur det går. Men de har bara bemannat på måndagar så att jag får pricka in en måndag när jag åker dit då nästa gång. Och sen är det ju säkert mycket annat att titta på. Det är väldigt vackert. När man åker från Ulricehamn upp mot Falköping, det är väg 46, så är det Ätrandalen. Så man ser Ätran då liksom hela tiden där ut med vägen och åker över den emellanåt så där när man gör lite av, viker av lite grann. Så att det blir definitivt flera turer. Och det kanske är någon av er som bor i de där trakterna. Jag kanske åkte förbi ert hus, vem vet. Det vore kul att veta i så fall om du bor någonstans där i, ja, kring Rönnåsen då, i Ulricehamn eller i Åsarp, Kölaby, Smula och de där trakterna. Så vet ni ju säkert mycket mera än jag om det här, för det är ju lite nytt för mig. Men ni ska, det händer ju mycket här hemma också, det är ju vår på gång, vet ni. Så jag har precis varit ute och spelat in Ofinken. Hör ni att bofinken sjunger? Jag ska prata i mikrofon. Hör ni att bofinken sjunger? Det är första dagen som jag hörde för i år. Det är underbart. Det finns hopp om våren. Nu kommer det lite regnstänk så det är bäst jag går in igen. Ja, visst är det härligt när fåglarna börjar sjunga igen. Speciellt de här som har varit på en lång resa över vintern. Det kommer nog mera vårtecken efterhand här. Och det finns ju, jag behöver ju inte åka till Västergötland för att hitta saker att uppleva, utan det finns ju här runt omkring mig också, så att jag hoppas att jag den här våren dels ska kunna visa lite mera fåglar kanske, och det är ju speciellt så här på våren och försommaren, speciellt när de då sjunger. Jag behöver ju till exempel ta och tömma holkarna, det har jag inte gjort än, men det brukar jag göra så här i mars. Så att du kan sitta i mitt knä här. Så att det blir mera, det kommer mera av olika slag här. Hoppas du har det bra där du är och att jag vet ju att en del av er har metervis med snö fortfarande. Och jag är inte avundsjuk. När det blir påsk så vill jag ha vår, inte snö. Men det vet man aldrig, det kan komma flera omgångar här igen också. Tack för att du tittade och så ses vi snart igen. Hej då!